resa. Live. Nej, det är inte live, men vi tar och filmar lite. Nu ser du och kör till Charlottenberg där resten av gänget ska möta upp oss. Ja. Det är tanken. Så får vi se. Tja, nu är vi på väg mot Charlottenberg. Vi ska möta upp resterande av deltagarna för vårdträff 2018. I kolonnen som är från Oslo idag så är det inte mycket mer än, ja, det kan vi se själva i backspegeln. Det ska vara en styck Toyota 120 och det är Jon. Resterande kör direkt själva till Charlottenberg. Längsta deltagaren, han har väl kört ifrån Stockholm och startar väl i Åland om jag inte är missinformerad. Och i Charlottenberg ska vi ta oss och fylla lite diesel för de som behöver det. Vi ska handla mat och inte minst ska vi ha lite förmöte där vi går igenom hela helgen. Lite som grovt vad som ska hända och så kommer vi gå lite mer i detalj på vad som inträffar idag och resan fram till nattens första läger. Det är väl i stort sett det som kommer att inträffa. Det är en ganska lång helg. Alltså, det är en dag mer bara än det vi brukar åka iväg när det gäller helger. Men antal körda mil kommer det vara mycket mer. Så att det blir det. Ja, de gjorde det. Ja, okej, ja, men det är ju trevligt. Vi kommer att köra i tre kolonner idag, eller genom hela helgen. Vi kommer att ha en grupp som kör med varsin guide och så har vi en ankarman i slutet som har ansvar och kommunikation med den som är gruppchef. Det är för att hålla ihop så många bilar som vi är då på den här resan och göra det lite enklare. Så att inte tappa bort någon inte minst. Så att, nej, det blir ett trevligt knallväder och vi ser ut som kunna bli en riktigt lyckad helg. Så, nu har vi stoppat i Charlottenberg. Vi har handlat och vi har samlat ihop med det gänget som ska vara med på tur. Och nu sitter vi allihopa i bilarna. Vi är indelade i tre bilar. Vi har första gänget bak mig och så är det Jon som är sist med.
Ja, jag går runt och filmar hela helgen, så det är bara att vänja sig. Utan att få kutt? Ja. Nej, det är den boxen som ligger bak i bilen, sorry. Får vi ordna det på något annat sätt, ser du? Maybe. I didn't know what it was. And then Ulysses, I'm not too sure, she said. She wasn't exactly sure, right? And then we started driving down the road, she said, well, there's dust that way. And I said, oh no, hit the brakes. Todd! Wait, Todd! That was the only thing we had today, wasn't it? Would I be pissed off if I was the guy that met all of us? Oh yeah, sitting there waiting and waiting. One, two, 20 car stays. Sorry. Jag tror att man kan faktiskt blanda det där. Men behöver ni ha koden? Nej, vi bara väntar på att det där ska bli lite... Dämpas lite.
Jag hade ju kunnat hämta en yxa också. Yes, då är det söndag. Vi är på väg till Malung, precis lämnat Kläppen. Och kör lite större vägar till dagens camp som ligger på lekvattnet. Och där är det ankomst om cirka 2 timmars tid, tänker jag. Vädret är lika strålande som det har varit hela andra dagarna i helgen här. Så att det är inga problem överhuvudtaget med blöta tält eller tillsvarande. Så att det har varit en god helg generellt sett. Så alla verkar klara och nöjda. Så vi kör vidare. Perfekt ju.